Nu tar den ökar ordentligt. Akta nu labban. Jag kan för helvete lugna dig. Lugna dig, Håkan. Jävla kvinn. Är du helt jävla dum i huvudet eller? Jävlar, ja. Är du helt jävla dum i huvudet? Håkan, du är helt jävla dum i huvudet. Kolla, han tar inte de här jävla... Vad vill du då?